vi göra någonting jättespännande. I betalt samarbete med Lego-gruppen och fokus på Lego Disneys produkter så ska vi fira Disneys 100-årsjubileum. Exakt, för visste ni att Disney firar sitt 100-årsjubileum i år? Så kul! Cool. Ja. Och vi älskar ju Disney-prinsessor. Gör vi inte det, tjejer? Jo. Och vi älskar att klä upp oss och fira och ha det trevligt. Så vi ska helt enkelt idag få bygga det ultimata äventyrslottet på Lego Disney. Yeah! Ah, kul! Och när vi bygger detta så tänker jag också att vi kan prata Disney-minnen. Mm, kul. Vi har ju gamla Disney-minnen och vi kommer framförallt bygga nya Disney-minnen tillsammans med det här. Ja! Jättemysigt, jag kan inte vänta. Inte jag heller. Vi kör igång! Ska vi inte bara köra igång? Åh, oh, vad mycket grejer! Oh, ah, hallå! Ja men titta, okej, men hur gör vi detta då tjejer? Det ska ju finnas en sån här bra steg för steg guide från Lego. Jag tror du hittar den. Ja men titta, här var den. Det är ju jättebra. Ja, men om vi gör så att vi tar och bygger en var. Och sen så kan vi bygga ihop legoklossarna i slutet. Ja, det låter bra. Som en plan. Så det blir liksom små torn och sen ett helt. Exakt. Ultimat äventyrslott. Oh, exakt. Lego Disney slott. Då får vi hålla oss till våran sida så vi inte blandar ihop Jag tänkte samma sak. Ja, väldigt bra. Okej, men har ni några så här specifika, speciella gamla Disney-prinsessminnen eller någonting? Min mamma sydde ju så mycket klänningar till mig. För allt jag ville vara var att vara en Disney-prinsessa. Är det sant? Ja. Så du, hon sydde klänningar till dig? Wow! Alltså jag ville vara liksom alla Disney-prinsessor som man kan tänka sig vara. Alltså jag älskade det, älskade det. Vad kul! Ja, nu då. Men jag har mycket Lego-minnen från när jag var ungefär 6-7 år också. Ja. Byggde mycket med Lego-klossar med min bror. Oh, och hans kompisar. De är lite äldre än mig också, men jag fick vara med och leka och bygga med dem. Och det var så himla roligt. Och sen har jag ju alltid älskat också Disney-prinsessor med tiaror. Och nu med Lego Disney tycker jag det är så kul att det finns så många prinsessor. De har så fina klänningar och... Det finns verkligen allt. Finns allt. Molly, du då? Har du några minnen? Nej, men jag älskade ju också Disney-prinsessor. Ja. Så jag fick faktiskt också klänningar sydda till mig. Är det sant? Så jag älskade att springa runt i mig. Sydde du dem själv? Nej, mormor gjorde det. Oh, så hade jag mina kompisar om och sprang runt så. Älskade det. Titta tjejer, nu har jag fått ihop min första Disney-prinsessa. Oh, och det är ju Ariel från Lilla Sjöjungfrun. Oh, ja, såklart. Ja. Och vi får inte glömma Sebastian. Nej, just det. Grabbar Sebastian. Alltså det är typ favoriten i hela filmen. Ja, jag älskar Sebastian. Men gud vad fina de är. Alltså de är verkligen jättefint gjorda. Jag tror typ att min är klar nu. Ooh, alltså snitt. Wow. Vilken Disney-prinsessa har du? Tiana, va? Tiana? Ja, har ni sett Tiana? Nej, jag har inte sett Tiana. Jag har inte det. Men hon har ni är sett väldigt fin. Hon är väldigt söt. Vilken fin färg på klänningen också. Exakt, hon har en liten kissmiss. Är det sant? Min favoritgud. Vi borde ju kolla på den här filmen tillsammans. Ja, kan vi göra det tillsammans? Oh, det måste vi göra. Disneykväll. Wow. Titta vad fin. Nu är den snart klar. Alltså jag vill inte bo här. Kan man få göra det? Nej men det är jätte. Men hörni, vi har 3 delar kvar. Och också fler Disney-prinsessor va? Det har vi. Men vi hoppar fram lite tiden och sen så kör vi på med resten. Vi ses snart. Nu börjar jag snart bli klar med min andra Disney-prinsessa. Och här har vi ju Vaiana. Så vacker. Jag älskar filmen nu så mycket. Hav och fina färger och bra musik. Och, nej, man blir så glad av den här filmen, jag älskar den. Man ser det lite på alltså, just detta lilla... Ja, för det är mycket hav så. Ja. Och här är ju mest, alltså det är vatten. Vattenfall va? Är det en fisk också? De grillar väl den här ser ut som. Grilla fiskar. Och en liten ananas. Ja. Men gud. Palm trees. Det går det för er. Jo men här har vi då Rapunzel. Oh. Vem vill inte ha Rapunzels hår? Nej men alltså. Det är det enda man kan tänka på. Det gick liksom ner till. Alltså genom hela världen. Ja. Och visst är det här lilla kameleonten? Ja. Lilla kameleonten. Alltså så söt. Den är jättegullig faktiskt. Men jag älskar verkligen detta att de har tänkt på allt. Alltså alla detaljer. Ja, det är så mycket, det är så mycket detaljer verkligen. Ja, jag älskar det. Ja. Snövit. Kom in. Har ni sett Snövit någon gång? Ja. Ja. Älskar Snövit och de sju dvärgarna. Jag tycker de har så fint mörkt hår med sina röda läppar. Det med. Och sen den här lilla fågeln tycker jag
beskriver och representerar ganska bra hur mycket så här kontakt hon har med djur och sånt. För hon har ju verkligen jättemycket djur. Exakt. Hon kan ju bara sjunga till dem så kommer de. Exakt. Som jag brukar göra med. Exakt. Hur går det för er? Är ni bra? Jag är klar. Då är vi klara. We are ready. Men vet ni vad det innebär? Hur fan kan? Alltså vi har ju 3 delar till. Så då har vi det. Ultimata äventyrslottet från Lego Disney. Men vi sätter ihop dem. Ja, nu gör vi det. Vi ska sätta ihop de här med varandra nu. Och även det står ju i den här steg för steg guiden. Hur de ska sitta ihop. Så man slipper gissa sig till helt enkelt. Exakt. Jag hade kunnat ta tag. Då får vi läsa det här ju. Mm. Eller titta. Ja. Vad tycker ni det ser ut som? Det måste vara Ariel, va? Det känns som att man ska haka ihop dem. Precis. Exakt. Yay! Kolla vad bra! Och jag fastnade! Oj. Tiana. Är det rätt? Ja! Okej. Och sen då? Blad. Ska den vara? Japp. Här är Snövit. Och man, kolla, man kan göra så här. Då ska den på där. Vad fint. Och här har vi Vaiana. Och så har on vi the top. Rapunzel kvar. Wow! Okej, vad fint. Så fint. Alltså, hallå. Men visst finns det lite roliga alltså, funktioner och sånt man kan göra här nu. Ja. Man kan stänga slottet. Men gud, det måste vi ju visa. Titta, det var fint. Wow. Välkomna in. Welcome. Ah! Och så jag älskar att det är liksom lika fint på denna sidan. Ja. Och det är den sidan ni får se nu. Det är jättefint. Alla har verkligen sitt lilla boende. Sitt lilla skydd. Vi kan gå igenom egentligen Disneyprinsessa för Disneyprinsessa. Ja. Eller? Gör det. Ja, men det kan vi göra. Vi har ju först entrén till hela slottet. Exakt. Här har vi lilla Snövit. Säng. Jag vill typ bo här. Det är så mysigt. Så fint. Ja. Hon har också ett litet ljus eller en eld. Ja, och har ni sett äpple? Mm. Oh. Nästa har vi Tiana! Tiana! Så fin! Vad har vi här då? Hon har ett litet kök! Ja, titta! Och en säng! Och en säng, ja det är tur att de har en säng så man kan sova gott! Och den lilla katten! Missemissen! Här är jag, Rapunzel! Med Rapunzel. Det fina håret! Oh. Hej och ho! Och såklart en fin liten hårborste här inne! Ah, det behövs som man har så långt hår. Mm. Sen faktiskt så ser jag också här att hon står ju och målar. Ja, exakt. Hon håller den där. Mm. Och hon målar den här lilla tavlan. Jättefint. Som sitter på detta hållet också. Jättefint. Och även lite gitarr. Hon är väldigt kreativ. Ja, väldigt. Henne gillar jag. Jo, go. Och sen då? Sen har vi lilla Ariel och Sebastian. Och här, vad finns det här för kul? Just det, skattkistan här. Den är så fin. Det ligger lite juveler där i också. Och lite sjögräs och sånt. Lite sjögräs och lite vatten och fiskar. Här sist har vi Vaiana. Hon grillar ju den här fisken. Den lilla fisken. Man blir ju hungrig nästan när man sitter och tittar på det. Alltså verkligen. Är det här någon slags trumma? Måste ju vara. Det ser ut som. Jajamän. Wow. Och palmerna var ju fina, men då får vi inte glömma. Men hörni, det här blev så fint. Jag tycker verkligen att vi var riktigt bra Lego Disney-byggare idag. Alltså verkligen. Verkligen. Mm. Jag har alltid tyckt att man ska göra legobyggande tillsammans med sina vänner. Ja. Och det har vi gjort nu. Roligare då. Ja. Och vet ni att ni kan också göra era Lego Disney kreationer hemma. Exakt. Ja, och alltså tagga oss i era bilder precis som ni brukar göra. Ja, och så kan ni dela med av Disney minnen och ja men bygga med Lego Disney. Alltså vi vill jättegärna se allting som ni kommer göra av Lego Disney i framtiden. Om ni vill veta vad som händer när man kombinerar Disney-berättande och kreativiteten i Lego Disney-klossar, då ska ni klicka på länken nedan. Exakt, för det finns så mycket roligt Lego Disney-innehåll på Lego Disneys YouTube-spellista. Exakt. Tack för att ni har kollat och tusen tack till Lego-gruppen. Yes! Puss och kram!